som en kall dusch. Det är 24 månader, inte som en halv plus. Ett start touch, du kan åka på en halv stil. Alla skickar allt ett, de tror James Bond. Men oxen har mest, de behöver tampon. Och det är en abonnent, och du råkar vara på. Det var inte utan den, vem är smak? Om det sliter fram, det är luft som en ballong. Men det som är spåkant, det är inget eller sånt. Bara kontant, ingen swish eller så. Tänkte inte på någon bank, det är ingen smaka kvar. Jag hade på mig bank, han är black hoodie. Ni bor ut hos en baby, inte under. Du blir lämnat med en kron som en donut. Ugly man, innan mina fucking pinnar, de fucking glow up.